jävla kaosartat, pinsamt, äckligt har vi det i vårt kylskåp. Så att min tanke idag är att vi ska tillsammans delvis åka storhandla för att fylla på. För att det är liksom så här, jag har 2 zucchini och 4 potatisar kvar. Sen är det mycket burkar av saker och ting. Så vi behöver fylla på mycket frukt och grönt. Men sen, nej men alltså det måste rengöras. Så jag tänker en total clean out av kylen. Också lite inspirational just eftersom att det är vår nu. Så vi vårstädar kylen helt enkelt. Ska du säga hej? Hej, hej. Jag heter Grace och jag är en katt. Miau, miau. Grace, vet du vad vi ska göra idag? Ja, vi ska städa kylen. Vad har du hittat för något där då? Vet du vad? Den här videon faktiskt är stolt reklamsamarbete tillsammans med Cynic. Det här är alltså ett miljövänligare sätt att städa på. Så att de ska hjälpa mig idag med deras. Jag tänker att vi ska använda. De har lite olika. Vi har för köket. Vi har universal och vi har för badrum. Men vi ska ju vara i köket idag. Så att det blir den som vi ska använda. Och det bästa är att den doftar citron. Min favorit. Och den är vegansk. Jag ska också storhandla. Vi ska fylla på med det som behövs. Du ska dock inte följa med. Nej. Och ni har ju precis sett massa videos när jag har handlat på typ så här Asian markets och så vidare. Det var ju ett tag sedan jag spelade in. Så att nu har ju de grönsakerna i alla fall gått åt. Mm. Så då måste vi verkligen fylla på. Så att jag tänker direkt nu förbereda den här så att den är redo när vi kommer hem. Det går jättefort, jag kan göra det när jag kommer hem också. Och de här finns på ICA, Hemköp och Citygross. Hur gullig är inte min lilla sinnekorg här? De har ju också såna här trasor, men de går att köpa online och än så länge inte i butik. Men de här går alla att köpa. Jag tänkte jag ska springa iväg och visa hur lätt det är att få tag på dem. Där är hon, jag ska få storhjälpen här. Både mamsen och Emily är med. Good times. Jag är då ansvarig. Ja. Nu ska vi vara smarta också. Jag tar upp en kolla vad det är för bra priser. Det är så trevligt när man blir välkomnad. Nu jävlar. Du är duttare. Jag är dutt. Oj, 15 spänn. Det var ju fan bra pris. Paprika, alltid trevligt att ha hemma. 15, det var jättebra. Det är halva priset. Jag tar 2. Alltså zucchini, är det zucchini-tid nu? Det är det bästa jag vet. 2 för 18. Gud, det var beslutsångest. Vad la vi de här då? Där i. Vi ska ha en liten delikatesspotatis här, 16 spänn. Det här är jättetrevlig sommarmat. Sommarsallad är det gott. Vad har vi mer? Lök ska vi ha. Men det kan vi ta på lösvikt. Vitlök. Det tror jag behövs. Då ska du ha, nej. Då ska du ha solovitlök. Nej, men... De älskar dem. Jag vet, men man får inte så mycket på den. Men den här får man mer på. Du får mer skaliga. 10 kronor, det är som gamla hedliga tider. Det här var ju jättebilligt. Stora var de också. Nej. Hjälp. Jävla sparris. Åh jävlar vilket bra pris. Vi tar här, jättefin, kolla vilka sparrisar. Ta 3, jag vill ha 3. Jag har ju sagt det, så nu jävlar nu sommarmaten är igång här. Vi tar rostad lök också, för det vet jag vi behöver hemma. Åh, herregud. Okej, vad ska vi ha nu då? Mango. Är det bråttom? Man bara, när man glömt ett ord. Nej, omogen. Mogen, men du lägger gammal. Ju i vatten. Fast det kan komma bakterier. Ska jag ta eller inte? Jag ska ha avokado. Nej, ja, nej, men då gör vi det. Ja. Hur mycket då? 1 kilo. Hur mycket är det sånt? 250, men vi tar 2 stycken. Champignoner är alltid trevligt. 13 kronas. Dried pineapple. 13 kronas. Eller spenat, ja, det är samma sak. En sån ska vara hemma, fatta vad gott. Alltså, är det liksom jättedyrt? Det här kostar 1,5 kilo förut. Blir jag dumsnål nu eller? Jag tycker jättedyrt. Är det här verkligen 400 gram? Nu ska vi... Du ska inte väga den där. 436. Den är 400. Jaha. Här blir man inte lurad. Oj, det där såg supertrevligt ut. Kolla där. Torkad jordgubb. Vad är det där? Torkad kokos. Jag hittar aldrig sockerärtor när vi är här. Pak choy. Oj, vad trevligt. Den där vill jag ha. Nej, det vill jag inte. Jo, det vill jag. Ändå bra pris. De var så himla små.
skanna. Red lök. Red lök. Red lök. We need many bananas. Oj, vad gör ni med bananerna? De äts, den där är perfekt. Ja, 6 bananer. Oj, gud. Fy fan, de här kommer ju kosta hela min lön. Ja, 40 kronor, det är det jag tar i lön. Toppen. Den är jätte, hela den kostar 60 spänn, den lilla. Ja, precis. Vattenmelonen lämnar vi. Nu är vi klara med frukt och grönt. Nu ska vi se om vi hittar något annat som vi behöver fylla på med. Jag har en liten lista här. Matchkorv. Fotbollskorv, vad bra. Okej, nu är vi och tittar på 50. Nu, vi börjar med att titta på svinnlådan. Malen kanel, vad kostar den där? Kan du kolla vad den kostar? Är det någon som har lagt den här när den inte ska vara här? Kyckling, tårta, fårfilé, högrev. Om vi ska grilla så kan man ju, men alltså nej. En liten fet och sallad är ju alltid trevligt, 2 för 40. Ska vi se om vi hittar något kul här då. Serranoskinka, 25 spänn. Nej, okej. Okay. Då har vi vad är vegokylen då? Var har de flyttat på den? Den är längst bort nu. Vi måste kika till Alex. De har liksom aldrig den såsen jag vill ha längre. Emily, du vet den jag tycker om jättemycket. Har de slutat med den? Jag är jätteledsen. Den hamnade liksom i en burk. Ja. De är ju ledsen för den sakens skull. Vilken är mest värd då? Jag förstår inte. Äggbrist. Det är det fan inte här. Vad är det som jag brukar dricka som inte är filmjölk men som är alltså syrligt som satan? Kefir. Är det kefir? Ja, så heter det. Vart är den då? Den är slut med blåbär. The blueberry kefir is no more. Då blir det filmjölk då. Jag tror att jag ska ha en jordgubbe. Nej men Emily, du har ju kefir laktosfri. Ta bort den. Ja. Citron och fläder är ny. Och så tar vi en sån. Så. Jag kom på att jag måste springa och hämta keso. Mitt livs bästa grej fan, keso. Någon som vet om jag gillar kefir? Gott. Jag vill ha en sån. Gott. Åh, så mycket fibrer. Ja, fibrer. Magen kommer må toppen bra för det faktiskt. Alltså det finns inget som slår propad, äpple och kanel. Så jävla gott ihop, eller hur? Propad, äpple och kanel? Oh, nej, med lite grädde och hallon. Nej, äpple och kanel. Alltså det är ju... Är det något som gråter hemma så är det fan spaghetti. Fortfarande billigare att köpa 2 sådana. De har liksom falukorv för... Hundar, eller vad är det här? Nej, det är mat i en sån påse. Vänta, det här är kycklingkött. Det är städgrejerna. Cine går ju faktiskt att hitta som sagt i många olika butiker. Nu är vi på Ica och de ska finnas bland alla städsaker. Här har vi dem. Köper man liksom först en flaska så behöver man inte köpa fler utan då har du den. Och sen så får du med liksom 2 stycken refills till den. Och sen efter det så köper man bara refills. Så det här är det enda du behöver. Tar mycket mindre plats, du behöver inte massa nya plastflaskor. Jag älskar det här konceptet. Du har en universal badrum och sen har de även en försök. Där är den och de doftar olika. Vi har citron. Den här är i lavendel och sen så har du även den som är i grapefruit. Super jäkla smart, älskare. Men jag har ju 3 stycken hemma, vill bara visa hur enkelt det är att hitta dem. Så jäkla smarta. Förstår du vad mycket plats också som jag sparar som bor så litet? Att bara ha. Ja, men alltså just att det här är det du behöver. Du behöver inte liksom fylla upp. Ja, men det här är också inte svårt att köpa extra och lägga hemma. Då liksom behöver du inte stå där och bara fan jag behöver köpa nytt. Ja, men jag kan du behöver inte förvara 40 000 flaskor. Tro mig, jag har en städtokig partner. Och det här är det Alex tjatar om hela tiden. Jag ska köpa en grill. Vart är den då? Ja, de har den där som står. Men det är inte den jag vill ha. Det här är en som man tar med sig. Jo, men det där, jag vill ha en som man liksom så bär man och så är det klart. För den här känns lite otymplig, eller? Den är billigare, vi kör på den. Jättebra, det var den vi inte skulle handla, men nu blir det. Nu har vi kommit till frysdisken och nu ska jag attackera vegoalternativ. Jag vet att Alex skulle ha köttbullar. Vart ligger de? Vegobullar. Där, vegobullar. Men är det inte de? Nej, vad... Vad fan är de då? Ligger de?
Har de lagt dem bredvid köttbullarna tror vi? Jag tänker att vi ska se om det finns något annat. Jag vet ju inte riktigt. Alex är lite picky ibland. Den har jag hört jättemycket bra om. Jag ska kanske testa så någon. Efter mycket om och men så blev det hälsans kört snitslar. Deras grejer också toppenbra. Jag ska ta de små köttbullarna eller ska man ta de stora? En gräddsås och en brunsås då. Jag tänkte först visa frysvarorna för de behöver kasta in. Sen så ska vi gå in i det nästa kylskåp och göra någonting åt det där kaoset. Det blev snittel ifrån Hälsans kök. Sen blev det 2 paket med köttbullar till Alex. Men jag köpte också vanliga köttbullar till mig. Och det var verkligen bara det som var i frysväg. Så jag kastar in det där så att det inte blir dåligt. Och sen så racerstädar vi kylen då. Innan vi sätter igång så tänker jag att vi ska fylla upp den här. Vilket man gör superlätt med vatten. Den visar hur mycket vatten man ska hälla i. Och vi kör på varmt vatten. Det som är bra med den här som är i citron, så neutraliserar citronen matos. Ett alkaliskt rengöringsmedel som är effektivt mot fett. För ingrodd smuts som vanligt, då låter man det liksom bara bearbetas. Det var jag som... Åh, det var så... Åh gud, ibland undrar man ju. Tar man sin lilla tablett. Plopp! Och sen så ska den få ligga och verka här i, ja men typ 30 minuter. Eller ja, 30 minuter. Så är det snart klart. Jag älskar... företag som gör såna här sjukt jäkla bra grejer. Och det bästa är, hur svårt är det att förvara den här? Inte alls, den tar liksom ingen plats. Istället för att ha ytterligare en till flaska. Jag älskar det här. Då så hörni, då ska den här härligheten få stå och gro sig helt enkelt. Och jag tänker att jag börjar med att tömma hela kylskåpet på allting. Ut med mat, rensa ut det som är gammalt, det ska bort. Och sånt som faktiskt bara legat och tagit massa plats och blivit typ dåligt. Sen det som har skett med de här lådorna, det är liksom bara plocka ut dem. Det är också ett tips för att lätt kunna hålla rent. Vad bra att jag lätt håller rent som absolut låter inte bli så här riktigt. Jag vet inte varför Alex har ställt in den här i kylen men... Gott. Jag tänker så här, vi börjar med att torka ut själva grunden i kylskåpet och sen går vi igenom en låda i taget för att det är kaos i köket nu. Och börjar med en liten ostjuvel och skrapa bort salladen. Den var frusig fast på väggen. Nej men ni ser ju. Alltså snusk. Nej. Nu när jag har faktiskt gått 30 minuter och jag kommer att ta deras trasa som är till för kök. Som sagt, de där hittar ni på deras online shop. Gud, vilket ärligt material i alla fall. Nu jäklar. Nu ni. Nu. Nu kör vi. Ooh. Alltså first impression. Otroligt bra sprut så att säga. Nu tänker jag att vi kör in. Och vissa fläckar är ingrodda. Så att de kommer att få moistas in. Nu i Sinis medel. Alltså simpelt, enkelt. Torka av. Så gör vi så här. Sen hade jag kunnat ställt mig att skrapa, skura, borsta. Nej, nej, nej. Jag vill verkligen se vad går den här för. Lite så. Lite där. Lite så. Hur satisfying. Då så, då ska du få gro lite. Något annat som också är bra är att de är non-toxic, vilket funkar jättebra om ni har barn hemma. Eller som vi, har en katt. Så när vi torkar av det så kan vi vara säkra. Oh my god!
Okej, då var det jag som hade gegga under. Oj, vad särsvaring. Nej men gud, alltså vad har jag gjort? Har jag liksom varit och gnuttat under här? Man kan ju tro att Sinne tänkte på mig när de skapade den här, för jag älskar doften av citron. Och framförallt i köket. Ni vet ju det, jag är ju så här citronfreak. Förlåt, men då var det liksom superfresh. Alltså before and after. Alltså wow. Alltså ser ni hur smutsen bara magiskt försvinner? Och det som absolut känns toppen är just det här, att det här är ett så mycket bättre alternativ än toxic skit som jag också har varit proffs på att använda. What the fuck? Okej, vi är redo på det stora snuskhavet. Oh my god. Tada! Alltså, jävlar. Nu är man liksom en fresh girl helt plötsligt. Clean girl aesthetic försvann direkt när vi gick över till den här. Gud, tänk om kylskåp såg ut så här. Helt platt. Förlåt. Då var liksom allt det snusket borta. Så hörni, satan i gatan. Kommer nakna personen här. Ja. Hej, jag är naken. Oh wow. Ja. Oh my fucking god. Wow. Ja. Eller hur? Shit vad fräscht. Toppen. Vilken alltså, fin vinkel. Fantastisk vinkel. Jag har precis blåst mitt hår. Blåst. Fannat. Vet du vad? Nej, säg till mig. Du måste jag säga till dig. Säg inte till mig. Säg inte till mig. Ja, jag är jättenöjd. Det var ju till och med så att jag tyckte det var kul att sträva. Ja, men kolla där. Nu ska jag faktiskt gå igenom lådor och skit och ställa in. Vi börjar med lite kylvaror som jag vet ska in på en gång. Lite mjölk. Nu ska jag dricka upp dit. Oöppnad. Och så har vi den. Vad har vi mer? Vi har lite såser. Den här är topp. Den ska man använda mycket sommar. Där ska man få lite så här blandat. Man behöver absolut inte använda så mycket som jag gör. Jag kan inte sluta spraya den bara, det är det. Då tänker jag att det ska få stå lite där. Och under tiden så ska jag skölja av alla burkar som är kladdiga. Förlåt, men då var det jag som sprayade på det här och låter det stå ett tag. Allting har liksom lossnat, så nu är det liksom bara för mig att skölja av. Låda nummer två. Vi har delvis kattmat i den. För att Grace gillar de här när de är kylda. Man bara, ja. Så här ser kylen ut nu när jag har fyllt på det vi redan hade. Men jag ser nu att jag ska nog ändå flytta ut grönsakerna ur det här. Passera rotfrukter och så vidare i såna där. Jag har fler såna som faktiskt ska in igen nu när vi kommer fylla på med mat. För det känns bättre. Va? Är du hungrig? Jag vill ha mat! Ge
att jag ska bara göra det och mata katten. Så, nu är det dags för en liten mathall. Det blev pak choi, sockerärtor, bladspenat, rostad lök, det är champinjoner, avokado, spaghetti. Sparris var det ju toppenpris på, så hela 3 stycken. Gurka, toppenpris, alltså förlåt, 10 kronor för en sån här. Vitlök, delikatesspotatis, zucchini, mango, paprika. Sen blev det liksom en grill. Mer pasta, flingor, ägg, queso, tofu, banan, fetaost, 1 kilo äpplen. Sen är det både potatis och vanlig gul lök. Sen har vi mjölk, ännu mer mjölk. Och sen gräddsås och brunsås. Kefir, ännu mer kefir. Och en till kefir, för det var 3 smaker, det blev lite spontant. Allt det där gick för fan på 1605 kronor. Plus frysgrejerna då. Nej men alltså det... Någonting ni alltid tjatar om när jag var storhandlad, det är att ni vill se mig plocka in allting i kylen. Så att jag sätter väl er här någonstans och så blir det en liten timelapse. Och där var allting äntligen i kylskåpet. Hade kunnat haft lite bättre organiserat, men nu har vi i alla fall en jävla massa färsk och trevlig sommarmat. Det har faktiskt varit med en jävla glädje att städa med det här idag. Och jag tycker att ni ska passa på att springa till de butikerna där ni kan handla det. Jag slänger upp dem här så ni ser också. Happy shopping. Jag tycker absolut att ni ska ge en chans och testa. Som sagt, bättre för miljön. Snygga jävla flaskor. Man slipper hålla på och bära. De är till och med liksom så här fina att ställa fram. Och som sagt, det finns 3 olika. Universal, badrum, kök. En favoritgrej är ju som sagt att när jag väl behöver nytt så köper jag bara tabletterna. Så att ja, det var allting för den här videon. Kommentera om ni vill ha fler. Så ses vi. Puss!